Ah, fan. Nu har jag byggt en grävling med solglasögon. Rätt ofta hör jag dumma kommentarer. Det allra märkligaste som man sagt är att jag bara skriver marschfanfarer i humpa-dumpa-diskotakt. Hur kan det bli för många såna klanger? Frågar jag mig om igen. När det är musikens allra bästa genre. Här kommer därför ännu en bom, bom, bom. Som fastnar på en gång. Perfekt för både bar. Går på allas språk för en bar. Magnus Uglas fanfar. Pom pom pom. Pom pom pom. Pom pom pom. Pom pom pom. Jag vet inte, men var han inte lite lik Diego Maradona? Jo.